Arvid, första träningen på Gotland avklarad här. Hur var det på, under den dryga timmen som ni var på is? Jo, men det var skönt. Ganska lång resdag igår, så det var skönt att få köra ett ispass här nu när vi har båtat in oss lite här i Visby. Så det känns bra inför matchen imorgon. Vi har inte hunnit se så mycket än. Vi kom hit igår kväll, men vad säger du om miljön som vi är i? Jo, men det är än så länge bara positiva saker att säga om Visby. Vi bor ju på ett pensionat, så vi bor tajt på varandra. Det är nog bra, kommer upp som grupp. Så nej, men som sagt, bara bra saker om Visby hittills. Ganska mysigt där nere vid vattnet, vid boendet. Ja, verkligen. Det är världsklass. Du, den här timmen som ni var på is, vad jobbar ni på? Nej, men vi fortsätter ju med våra grunder i spelet. Idag var det väl extra fokus på spelet med puck och ingångar. Men vi ska ta med oss det vi gjorde bra mot Växjö och bygga vidare på det och addera vissa saker, så är jag övertygad om att vi kommer kunna göra en bra match mot Oskarshamn imorgon. Som du säger, match imorgon eftermiddag, bygga vidare på de bra sakerna från Växjö-matchen. Vilka saker är det? Jag tycker vår första period mot Växjö var väldigt bra. Vi satte våra försvarsspel tydligt och bra. Kommunikationen var bra, så addera vissa saker med pucken så kommer vi nog kunna skapa ännu fler farliga chanser och förhoppningsvis kunna trycka dit några puckar imorgon också. Du spelar med Brian och Ben. Hur tycker du att samarbetet funkar så här långt? Jo, men det tar sig för varje dag som går. Vi hittar varandra bättre och bättre. Vi håller på att bygga upp någonting och det känns bra. Vi får se till att göra en bra match imorgon. Har du jobbat mycket på engelska sista veckorna? Ja, fått ligga i här nu och tränat upp den rejält. Det känns bra. Det är ju en lagaktivitet här i eftermiddag. Är du orolig för vad som kommer? Nej, mest spänd. Det blir kul. Se vad vi hittar på.